Tisdagen den 9 oktober. Jag har nu varit iväg på under 3 dygn från Fiji till Nya Zeeland. Och första dygnet hade vi bra seglingsvind. Sen har vi haft motvind med svaga vindar. Nu har vi tyvärr frisk motvind. Och nu är det verkligen inget gästvänligt klimat ute, Helene, eller hur? Nej, det har inte egentligen. Det är mycket hög sjö och motvind och bara vräker över båten hela tiden. Om man filmar ut genom köksfönstret så ser ni hur det är. Här har vi vårt elektroniska sjökort. 500 sjömil kvar till Nya Zeeland. Och Auckland ligger en bit ner, fast fortfarande på Nordön. Två båtar har vi sett på sträckan hittills, de 700 sjömilen. Ja, nu sitter jag här med oljeställsbyxor för första gången sedan Chiles skärgård. Fullt ställ och det är vackert väder, men det är kallt. Nu du Arne, nu blåser det rejält. Ja, nu har det pipit i ordentligt. Så nu är det kanske 15-20 sekundmeter. Och det är sånt som händer. Men man kan väl säga att vi inte haft så här tufft väder sedan Antarktis faktiskt. Men jagan går ju väldigt bra. Våra kriterier ska ju vara satta så att man har en marginal uppåt och seglar bra även om det råkar bli väder över kriterierna. Sova i kabinen när vi brukar sova, utan för det stampar så mycket förskepp, då måste man ligga mitt i båten i centrum, och det är salongen här. Här ligger Helena sover i kulingen, och där rör sig båten förhållandevis lite eftersom det rör sig centrum på båten. Vi forsar fram här i natten och man ser egentligen ingenting annat än det man kan se på radarn. Jag får stänga av radarlarmet nu för det regnar för mycket. Tjuter i riggen. Torsdagen den 11 oktober. Segelföringen är kutterstagshock och två rev i storen. Framför oss behöver du skymta höghusen i Auckland. Det är alltså fredag eftermiddag och vi får färgerna in med tullen och andra myndigheter. Tullen här i Nyantera är väldigt noggrant. Man får slänga all mat man har med sig. Man får inte föra in någonting. De går igenom båten väldigt noga. Det kommer att ta en bra stund innan vi är klara med detta idag. Så därmed avslutar vi vår första jorden runtsegling, som jag brukar kalla det. Alltså vi har seglat 22 000 sjömil, det är normal jorden runtsegling, motsvarande normal jorden runtsegling via Panama och Suezkanalen. Så det ska vi fira när vi kommer till Auckland. Vi befinner oss uppe i Auckland på North Head för att se starten på den berömda kappseglingen.
Auckland är ju en fantastisk segelstad, City of Sails som den kallas. Ja, nu kommer hela flottan här mot Northhead. Och uppe i vänsterkanten i bild så finns en gul katamaran som är lite av en favorit. Första start runda Northhead. Denna vackra dag, fredagen den 19 oktober. Tidig vår här i Auckland. Ja, men du, vad har varit svårt då? Det är sånt man undrar. Vad är svårt för att segla i Auckland, tycker du? Det som är svårt, svårigheterna, dels är det i vissa delar av världen är det väldigt svårt att skaffa reservdelar helt enkelt. Krångligt, speciellt Sydamerika ska jag säga. Men det minsta problemet, det har ju faktiskt varit seglingen. Det har ju varit det absolut minsta problemet. Nej, seglingen har fungerat fantastiskt bra. Enligt mig bara i två. Ja. Nej, det har inte varit några problem alls. Ja, och medan jag antar som hand på varvet här så kommer vi att flyga hem till Sverige för första gången på ett och ett halvt år. Och fira jul och nyår. Och sen komma tillbaka, då hoppas vi att jagan är färdig och i skick som ny och genomsörvad.